Darren, de siste månedene har vært en tøff og utfordrende tid for klubben. Sesongen ble brått avsluttet i mars, og sluttspillet avlyst på grunn av koronasituasjonen. Og fortsatt vi inne i en utfordrende tid med stor usikkerhet knyttet til de økonomiske rammene, men også hva smitteverntiltakene vil bety for kommende sesong. Hva status, og hva kan du si om lagbyggingen og hvordan du som sportschef har jobbet i denne utfordrende tiden? Ja, nu har jag haft en hel del tid att sitta hemma och fundera och evaluera vad som vi tränger. Och det var lite tröst där vi avslutade säsongen som vi gjorde, för jag tror vi hade kunnat gjort det bra i slutspelet mot Storhammar. Så ja, vi har varit vi har gått ut och signerat massa spelare. Vi har jag har hållit på att evaluera och snacka med Stera om budgeten och jag vet Orion har varit ute för sponsor och checka den situationen. Så vi har varit ganska försiktiga, men samtidigt jobbar i tystnad bara för att evaluera och se vad som finns på marknaden. Kan du säga något om situationen i de andra klubbarna? Är det stille runt spelsigneringar där också? Ja, vissa klubbar har varit lite mer aggressiv. Jag ser Sparta har 21 spelare under kontrakt. Men ja, det är många klubbar. Vi ligger sist med signering, tror jag. Jag tror vi har minst spelare som signerar just nu. Jag syns det ganska fint, för då har vi kanske vi är mest förnuftiga och sett över vilken budget vi har först och vilken ramar vi har och inte kommer att lova pengar som vi inte har. Så runt i Europa har det varit väldigt stilla. Norge har varit ganska stilla, men som vi säger, det är lag som Sparta som har nästan en full trupp. Men vi har valt att vara lite kanske lite försiktiga och kanske lite förnuftiga. Vi hade väl alla hoppet att René valt att fortsätta som tränare. Som alla vet valt han att ge sig. Vad är status i tränarspörsmålet? Ja, samma sak där. Det var trist att René har gett sig. René har gjort en väldigt bra jobb för klubben. Och som vi ser kommer det inte bli lätt att ersätta René heller. Men som vi ser, det är många tränare på tränarsmarknaden. Vi har, det är någon hemlighet att vi har snackat med Lasse och tror att han kan vara en stark kandidat, men jag verkar komma helt i mål och det är samma situation med spelarna. Vi har varit lite försiktiga där också och haft tid, brukt god tid nu till att välja vem är rätt person att ta jobben och jag tror vi binder närmast ett bra beslut snart. Hvordan har spelarna förhållit sig till situationen? Hvordan är det de har tränat? Jag syns spelare har varit väldigt tålmodig. Jag har haft en dialog med spelarna och förstått i alla fall situationen runt kontrakten och därför har de inte fått någon tillbud de som vi vill behålla. Och sen har de fått en individuell träningsprogram från mig för att likahålla eller förhoppningsvis förbättra kondition och lite styrka. Och förhoppningsvis kan vi dra igång nu på måndag med gruppträning och komma hit in i träningsmiljö där vi kan bruka vikter. Så de har hållit sig igång, likt alla andra som har varit tvungna att hålla lite avstånd. Men jag tror vi är snart igång med lagträning i alla fall. Så förhoppningsvis så jobbar vi i klubben efter en säsongstart i september. Ja, vi gör det definitivt. Och det är, jag syns det är väldigt många bra signaler ute i samhället nu att vi kanske kan starta i september. Skolan har kommit igång för fullt och butiken öppnar sig och restaurangen öppnar sig och jag ser tippeliga fotboll ska snart igång. Så det ser väldigt lovande ut. Jag syns Norge har gjort en väldigt bra jobb med allt det här med social distancing och folk har varit flinka. Så jag tror vi är heldiga att vara i Norge. Det är ett land som har hanterat den krisen kanske bäst. Helt kort till slut, kan vi bara ta en uppsummering på spelare som idag är signerat, Darren? Ja, de spelar. Om vi startar längst bak, då har vi Jörgen Hanneborg som är givetvis klar på målvakten. Då har vi på backsidan, då har vi Sander Rennell, Emil Buskugan och Philip Hansen som är klar med kontrakten där. Och sen på forwardsidan har vi Sten Hansen, då har vi Jonathan Hammansen, då har vi Henrik Mehus. Då har vi Andreas Heier. Och det är vad vi har just nu.